Vi återvände till Nyhetsmorgon igår. Ja, då träffade vi pensionären Nils Junior Lund. Det var väldigt många som blev oerhört berörda av hans levnadsöde. Hans knappa pension räcker inte till mat och hyra, utan Nils tvingas leva som hemlös. Trots att han har arbetat under hela sitt liv. Vår reporter Elin Iversen fick följa med Nils ut för att se hur en typisk novemberkväll kan se ut. Här öppnar de upp 3:15 på natten. Och då står det fullt med folk här som vill in ut, och även resenärer. Va? Och så vandrar vi rakt upp mot alla bänkar som är här. Va? Och det är det som stör järnhusets ägare, va? Att vi kanske blockerar mycket sittplatser för de resande. Va? Och då är det ju så att då kan vi få sova här någon timme eller två. Va? Och sen kommer de då och väcker en 5:00, för då öppnar de här. Så då kan man gå ner i själva centralen. Va? Om man tittar tillbaka, kunde du någonsin ana att du skulle kalla det här som ett av dina hem? Nej. Nej. Okej, jag hade väl en viss oro för det, va? Men... Här brukar du vara alltså? Ja. Ibland sitter man på bänken här eller där borta eller där inne. Men du, packningen då? Du har med en ryggsäck? Ja. Där har vi den. Där har jag min sovsäck. Och sen har jag lite andra grejer då. Lite nagelfila och nagelsax. Och... Mm. Det är mitt hem. Du bär ditt hem på ryggen? Det är mitt hem. Ja. Mm. Och mat, sa du. Hur får du... Ser du till att du får i dig allt du behöver? Jag köper ju mat också i och med jag har min lilla pension. Men sen får man ju då mycket mackor. Va? Jag lever ju mycket på mackor och fil. Och... Oj. Men nu har vi tagit oss lite utanför stan. Ja. Här trivs du? Ja. Det är här jag brukar dra in i buskaget. Och lägga mig när jag ligger för bar himmel, när det är ganska bra väder då. Men hur tänker du när du hittar en plats att sova på? Ja, då försöker jag lägga mig så att jag får morgonsolen, om det blir någon sol. Va? Mm. För att då blir det varmare. Men du, här är ju alldeles blött på marken. Ja, men då brukar jag ha antingen filta eller någon plast först. Och sen ibland har jag tidningar. Och även om jag hittar någon stor kartong så brukar jag lägga den på marken. För det hjälper liksom. Så här under kryper du in? Ja. Så får man se till då så att inte vatten rinner in om det regnar ute. Va? Så att det är mycket sånt också man får tänka på lite. Men jag har klarat mig hittills. Och vad sover du då i för att hålla värmen? Då har jag ju min varma sovsäck också. Men sen kan det ju bli ett problem när det blir snö, för då kan de se spåren. Va? Så att det får jag fundera lite på hur jag ska göra med den saken. Hur skulle du säga att det här livet är? Ibland kan det vara väldigt spännande. Ibland är det väldigt romantiskt. Och jag blir väldigt djup i själen när jag ligger så här ute i naturen. Hör fågelkvitter och så, speciellt om det är sommar eller vår. Ja, då är det dags för kvällsmat. Ja, i Sankt Pauls kyrka. Det brukar vara trevligt. Ja, tack. Tack så mycket. Det räcker. Så, får du ta oss med oss här då? Mm, det räcker med en. Tack så mycket. Vi fick massor med mejl efter att Nils hade varit med i Nyhetsmorgon igår. Och många av er erbjöd Nils en sängplats i era egna hem. Det var magiskt att läsa alla de mejlen. Och vi blev extremt berörda. Vi kommer såklart inte släppa Nils, utan vi kommer följa honom och se på vilket sätt vi kan hjälpa honom. Och under tiden så hänvisar vi er till Stadsmissionen, där ni kan hjälpa Nils och andra i samma situation. Så är det.